Avslut Underarmsskott I dagens handboll bör en skytt behärska många olika varianter av skottteknik. Underarmsskottet är ett av de svåraste för målvakterna, eftersom det ofta kommer överraskande från skymda lägen. Det är viktigt att det sista steget är långt, att skytten stämmer om med främre benet och att han använder mycket handled i skottögonblicket.